Hygien och sjukdomsförebyggande Viktiga ord Här presenterar jag några viktiga ord och deras betydelser som kan vara relevanta med lektionen om hygien och sjukdomsförebyggande. Hygien, detta avser de metoder och rutiner som används för att upprätthålla renlighet och främja hälsa. Det inkluderar vanor som handtvätt, tandborstning, duscha regelbundet och hålla en ren omgivning. Smittämne, detta hänvisar till en mikroorganism eller ett ämne som kan orsaka sjukdom. Det kan vara bakterier, virus, svampar eller parasiter. Desinfektion, detta är processen att minska eller eliminera mikroorganismer på ytor eller föremål genom att använda desinfektionsmedel. Det är en viktig metod för att förhindra spridning av sjukdomar. Immunitet, det hänvisar till kroppens förmåga att motstå och bekämpa infektioner. Det kan vara antingen naturlig immunitet, som utvecklas efter att ha genomgått en sjukdom, eller förvärvad immunitet, som erhålls genom vaccination. Vaccination, detta är en metod för att skydda sig mot sjukdomar genom att administrera ett svagt eller dött smittämne i kroppen för att stimulera immunsystemet att producera antikroppar. Detta gör att kroppen kan bekämpa sjukdomen om det utsätts för den senare. Smittspridning, detta är processen där smittämnen överförs från en person, ett föremål eller en yta till en annan. Det kan ske genom direktkontakt, luftburen smitta, förorenade ytor eller genom mat och vatten. Hygienrutiner, detta avser de vanor och procedurer som följs för att upprätthålla god hygien. Det inkluderar handtvätt före och efter måltider, efter att ha använt toaletten, täckning av mun och näsa vid hosta eller nysning och att inte dela personliga hygienprodukter med andra. Antibiotika, detta är en typ av medicin som används för att behandla infektioner orsakade av bakterier. Antibiotika fungerar genom att döda eller hämma tillväxten av bakterier i kroppen. Epidemi, detta hänvisar till förekomsten av en sjukdom i en population, vanligtvis över en viss tidsperiod. Det används ofta för att beskriva spridningen av en sjukdom och dess förekomst i en viss region eller bland en viss grupp människa. Hygieniskt beteende, detta avser de handlingar och vanor som främjar god hygien och hjälper till att förhindra spridning av sjukdomar. Det inkluderar att täcka mun och näsa vid hosta eller nysning, Användning av pappershanddukar eller armväcket för att undvika att sprida smittämnen och att undvika att röra vid ansiktet med smutsiga händer.